Devedeset. Nitti. Nitti. Imperativ dva. Imperativ två. Imperativ två. Obrise. Raka dig. Raka dig. Operise. Tvätta dig. Tvätta dig. Počešljaj se. Kamma dig. Kamma dig. Nazovi, nazovite. Ring. Ring. Počni, počnite. Börja. Börja. Prestani, prestanite. Sluta. Sluta. Pusti to. Pustite to. Låt bli det. Låt bli det. Reci to. Recite to. Säg det. Säg det. Kupi to. Kupite to. Köp det. Köp det. Ne budi nikad nepošten. Var aldrig oärlig. Var aldrig oärlig. Ne budi nikad drzak. Var aldrig otrevlig. Var aldrig otrevlig. Ne budi nikad nepristojan. Var aldrig oartig. Var aldrig oartig. Budi uvijek pošten. Var alltid ärlig. Var alltid ärlig. Budi uvijek dobar. Var alltid trevlig. Var alltid trevlig. Budi uvijek pristojan. Var alltid artig. Var alltid artig. Stignite sretno kući. Hoppas hemresan går bra. Hoppas hemresan går bra. Pazite dobro na sebe. Var rädda om er. Var rädda om er. Posjetite nas uskoro opet. Kom snart och hälsa på oss igen. Kom snart och hälsa på oss igen.